Alexander Bard, du har sagt att du vill bli Folkpartiets nya chefsideolog, och det är ju ödmjukt sagt av en nybliven partimedlem. Vad är det du vill uppnå? Ja, för det första finns det ju en chefsideolog idag, så uppenbarligen är ju den positionen vakant. Och då är det klart att blir jag enda kandidaten så blir jag chefsideolog för Folkpartiet. Vad vill du ändra på då? Alltså ändra på, jag är pragmatisk liberal, jag håller nog med Folkpartiet i minst 90% av alla politiska frågor de för dagen. Det är inte så mycket fråga om att ändra på dem politiskt på det sättet. Det är organisationsformen som inte räcker till. Jag tycker det är bra att Folkpartiet är så pass litet parti som det är idag, och att det är så mycket en valmaskin snarare än ett traditionellt politiskt parti. Det tror jag är en fördel när man tittar på hur samhället organiserar sig idag. Det som behövs nu är komplementen till den organisationen, så att det finns mötesplatser där folk kan debattera och där människor som då kandiderar till valbara platser, det vill säga de som fyller upp partiet idag, möter de som inte tänker kandidera till valbara platser men som egentligen ska agera som deras stödtrupp. För det mötet existerar inte i dagens organisation. Det finns överhuvudtaget inte något av de politiska partierna. Och det är därför jag var med och startade Liberati samtidigt som jag gick med i Folkpartiet. Därför att det jag ser att jag kan bidra med någonting är att försöka förstå hur nätverkssamhället fungerar och ta in det i det politiska arbetet. Din plattform är ju det här Liberati som du själv nämner. Vad är det för någonting? Ja, Liberati är en ny typ av organisation. Det är mycket tajtare än ett traditionellt nätverk. Det är inte ett nytt politiskt parti, utan det är en helt enkelt en ny typ av organisation. Den är extremt internetbaserad, men fysiska möten är också en viktig del av verksamheten. Allt ifrån stormöten till kärntruppsmöten, till att vi har en exekutivgrupp som träffas regelbundet. Och vi har framförallt pubkvällar som har blivit väldigt populära sen vi bedriver en politisk debatt. Men det är lite grann som en diskussionsklubb där det ska vara högt i tak? Inte alls. Inte alls. Tvärtom. När vi startade Liberati kände vi alla att jag är väldigt trötta på såna här allmänpolitiska nätverk där det gaggas en hit en dit och debatteras all oändligt. Utan snarare har väl det vi utgått från när vi så att säga, varit ute och pratat med folk och tagit in folk i Liberati, så har det handlat om att hitta doers. Folk som inte pratar speciellt mycket utan som snabbt omsätter idéer till praktik. Och det finns en tydligt utlagd ideologisk linje som vi kallar pragmatisk liberalism. Och det betyder att man måste vara pragmatisk liberal för att vara med i arbetet i Liberati. I Liberatis, som ni lägger fram er politik eller er mission, så säger ni bland annat att det behövs en ny politikerroll. Vad menar du med det? Det är en ny politikerroll som krävs helt enkelt. Väljarna kräver det, teknologin kräver det. Det allmänna mediebruset i samhället kräver idag en annan typ av karaktärer i den politiska sfären. Och de traditionella politiska partiernas modell att man använder ungdomsförbunden för att fostra nästa generation politiker som sen ska bli någon slags administrationspolitiker som sen går vidare och gör karriär, och ska man hitta partiledarna bland de gamla ungdomsförbundsordförande. Den där modellen är totalt förlegad idag, så den kommer inte fungera. Den här broilerpolitiken tror jag är död. Vad tycker du om Liberala ungdomsförbundet? Ja, LUF finns ju inte. Jag betraktar dem som att de inte existerar. Jag tycker det är intressant att flera av de personerna som har betraktats som påläggskalvarna i LUF har mer eller mindre i praktiken hoppat av LUF och gått med i Liberati istället, för att se att det här är en bättre och roligare och intressantare grej för dem att göra, att vara med i Liberati än att vara med i ett traditionellt ungdomsförbund. Den här nya politikerrollen, passar du in i den rollen? Ja, så till viss del passar in i rollen. Jag har ju inget problem att vara en offentlig person uppenbarligen. Nästan allting jag gör syns och märks. Det kan vara en klar fördel i den politiska sfären. Däremot är inte jag alls säker på att jag är en traditionell politiker. Det betyder att jag tänker kandidera till en valbar plats någonstans och sitta någonstans. Utan jag ser mig snarare som en person som ideolog, som skriver böcker, som håller föredrag och debatterar och stöttar personer som kandiderar till de valbara platserna. Kan man ha kortbyxor i riksdagen? Enligt dagens regelverk kan man inte det, vilket bevisar att regelverket är extremt förlegat och måste förändras. Det här är bara en av många små, hundratals små detaljer idag i den politiska dagordningen, eller alltså i politiska regelverket, som måste förändras för att kunna ta in de talanger som finns idag och få in den kraften i politiken som finns ute i samhället. Men skriver i programförklaringen att politik ska utgå från kunskap, att många politiska beslut i Sverige saknar varje koppling till kunskap och beprövad erfarenhet. Bland annat nämner ni sexköp. Hur ställer sig Liberater till förbudet att köpa sex? Det finns två problem med det. Det ena är att den är baserad på kristen moral. Vi ska inte ha kristen moral i svensk lagstiftning. Vi ska ha en sekulariserad lagstiftning byggd på upplysningsarvet. Det vill säga ett öppet samhälle där alla religioner och livsåskådningar betraktas som likvärdiga och där religiösa värderingar inte stoppas in i lagstiftningen. Det får man ägna sig åt på söndagarna i kyrkan. Det har inte i lagboken att göra.
Och sexköpslagen är problematisk där. Det andra problemet var att sexköpslagen trumfades igenom på 90-talet utan att man frågade de berörda. Och det är odemokratiskt, det är fel. Sexarbetarna blev inte hörda, för de var motståndare till lagen, då ville man inte höra vad de hade att säga. Och det är också ett argument mot den typen av lagstiftning. Du säger att man ska inte blanda religion och politik. Hur ser du till exempel på religiösa friskolor som det finns en uppsjö av idag? Vi är liberalt är motståndare till religiösa friskolor. Vi anser att man ska inte bedriva propaganda i skolan överhuvudtaget. Barn ska få lära sig självförtroende och de ska få lära sig att tänka kritiskt och de ska få lära sig tolerans. Det är vad skolan ska hålla på med. Och skolor som då propagerar för en specifik linje, vare sig den politiska eller religiös, ska stängas. Vi ska inte ha religiösa friskolor i Sverige. Det är en viktig fråga för Liberati och det är också en fråga som ingår i vår sekulariseringspolitik. Så vi vill stänga de religiösa friskolorna. På samma sätt som man inte tillåter kommunistiska eller fascistiska eller ens liberala friskolor i Sverige, så ska man inte tillåta några religiösa friskolor heller. Vad tror du att Folkpartiets partner Kristdemokraterna tycker om det här? Ja, vill man ha kristna friskolor i Sverige tycker man ska gå med Kristdemokraterna. Däremot hoppas vi Liberati omvända Folkpartiet så de tar avstånd från de religiösa friskolorna en gång för alla. Och så att Folkpartiet blir en frizon. Finns det för många partier i riksdagen idag? Det är väljarna som har vi många partier. Vi ska ha riksdagen. Det är ju egentligen hur partierna arbetar sinsemellan. Alliansen är ju uppenbarligen ganska tajt och fungerar bra idag. Då kan man ju i princip ha många partier som helst i alliansen bara de kan samarbeta. Personligen tycker jag att det är olyckligt att Folkpartiet och Centern fortfarande är två skilda partier. Och vi i Liberati kommer jobba mycket för. Och där jobbar vi ihop med Stureplanscentern som sitter på andra sidan skranket. Stureplanscentern och Liberati har kommit överens om att vi ska tillsammans bedriva en politik där Folkpartiet och Centern blir ett parti. Som man är till exempel i Bryssel idag. Det skulle man kunna vara hemma i Sverige också. Vad har du fått för reaktioner då från folkpartister när du har gått med i Folkpartiet? För du är ändå en udda fågel i de här sammanhangen. Jag har fått otroligt positiv bra respons av Folkpartiet. Och någonting jag inte kan klaga på så är det ett varmt mottagande. För det känns verkligen speciellt när jag åkte ut i landet och träffat Folkpartiavdelningen ut i landet och berättat om vad vi håller på med Liberati. Det har varit otroligt mycket engagemang. Du är filosof, författare, popstjärna, politiker. Hur hinner du med allt det här? Jag har inga barn. För andra jämnåriga, jag är 48 år gammal och för de jämnåriga som har svårt att hinna med så är det ju ofta familjen och barn som tar väldigt mycket tid. Vilket är viktigast då för dig? Nej, det viktigaste för mig, jag är ju spinozist. Jag vaknar bara och vill vara en glad gubbe och trivas med livet. Det viktigaste är att jag trivs själv med livet och tycker det jag gör är roligt. Jag tycker inte att det ena är mer meningsfullt än det andra, det tycker jag inte. Utan för mig är det att drivkraften är att jag lever i harmoni med mina drifter och mina begär. Och mina drifter och begär styr mig ändå till slut. Det undermedvetna vinner alltid, är jag helt övertygad om. Så att ju mer jag är medveten om vilka drifter och begär jag har, ju mer låter de styra mig. Desto mer harmoni med mig själv lever jag. Vilka drifter och begär har du då? Det kan vi inte gå in på här. Det tar timmar att gå igenom det i detalj. Tack så mycket. Tack ska du ha.